Nika, bra. Hej. Hej. Ja, hörni, vad tycker ni om det här nu då? Nu håller han på att lägga dit sista listan här till hissen. Ja, det är toppen. Ja. Och slipper går hela havaken innan man kommer till rätta. Hurra! Det är viktigast. Ja! Ja! Ja, vad fin sax. Ja, vad